B-uppgiften löser jag med hjälp av en annan potenslag, nämligen den här. Och så skriver jag om vänstersidan. 2 upphöjt till x upphöjt till 5 kan jag skriva som 2 upphöjt till 5x. Den exponenten multiplicerat med den exponenten. Och det här är detsamma som 2 upphöjt till 15. Eftersom baserna är lika stora så måste exponenten också vara lika stora för att likheten ska gälla. Alltså 5 upphöjt till, eller förlåt, 5x är lika med 15. Dividerar med 5 på båda sidor. Kommer de här 5 att ta ut varandra? Kvar får jag då x. 15 genom 5, det är 3.